Hej! Jag heter Ingvo och jag ska berätta om myggan och lejonet. Det var en gång ett lejon som hade ätit en väldigt god middag och tänkte sova på maten. Så han la sig i skuggan under ett stort träd och slöt sina ögon. Men då började plötsligt surra över hans huvud. Och när lejonet slog upp sina ögon så fick han syn på en liten mygga. Tyst! Du stör mig! Sa lejonet. Jag surrar hur mycket jag vill. Men jag är inte rädd för dig. Och förresten så kan vi slå vad om att jag är starkare än du, lejon. Skrattade lejonet. Jag har vassa klor och vassa tänder. Passa dig. Vänta ska du få se. Och så landade myggan på lejonets ena öra och bet till. Och strax var myggan tillbaka och bet lejonet i det andra örat. Och lejonet slog efter myggan, men myggan var mycket snabbare. Den var väldigt retlig. Du kan inte ta mig, sa den. Och så bet den lejonet i nacken och i ryggen och till och med i rumpan. Lejonet vrålade och röt. Men hur han slog efter myggan så var myggan mycket snabbare. Och snart så var myggan tillbaka igen. Och landade på lejonets nos. Och lejonet slog med sin tass för att få tag på myggan. Men myggan hann att smita, men själv så gjorde lejonet sig väldigt illa. Så nosen började blöda. Aj, det gjorde jätteont. Men myggan skrattade bara. Där ser du. Jag är mycket starkare än du. Försvinn, sa lejonet. Jag ger mig. Ge dig iväg. Ja visst, sa den lilla myggan. Och flög sin väg. Men det här ska jag berätta för alla. Och det gjorde myggan. Hon berättade för alla som ville höra. Ja, girafferna, flodhästarna, krokodilerna. Alla fick höra om hur duktig myggan var som hade besegrat lejonet. Ja. Myggan, hon var så mallig och skrytsam och högfärdig så hon märkte inte att hon flög rakt in i en spindelsnät. Och där fastnade hon. Hjälp! Åh, jag besegrade ett lejon, men själv blir jag fast i ett nät och blir besegrad av en ynka spindel. Hjälp! Och spindeln hade fått syn på sin fina fångst. Och vips så åt spindeln upp den lilla myggan. Och vad kan vi lära oss av detta? Jo, att högmod går före fall. Ja, högmod går före fall. Vad betyder det egentligen? Ja. Hur är man om man är högmodig, Linda? Jag tänker att man är mallig och ja, skrytsam och man tror man är bäst. Bättre än andra på allt. Så det är lite nedlåtande kanske. Kanske som en superhjälte.
osårbar. Ja, just det. Jag tänker på det här att man kan ju tänka att man är som en superhjälte, de här, du vet, som inte vill använda hjälm, som du tänkte på. När man är ute och cyklar, ja. Man tror inte att man ska ramla och slå sig, men det vet man ju inte. Nej, och då är man ju lite övermodig faktiskt. Ja. Och... Som myggan. Ja, just det, precis. Alltså, hon var ju lite, tyckte du också, att hon var som en superhjälte eller något. Alltså. Mm. Eller hur? För hon hade ju besegrat lejonet. Ja. Men sen gick det ju illa för henne när hon fastnade i spindelns nät. Mm. Och det är väl det man menar, att högmod går före fall, att det kanske inte går så bra då när man är sådär högmodig. Övermodig. Faktiskt. Ja, övermodig helt enkelt. Mm. Mm. Men om man tänker tvärtom då, alltså, hur är man om man inte är högmodig då? Då tänker jag att man är ödmjuk och respektfull och lyssnar på andra människors åsikter. Mm. Ja. Vad de tycker och tänker. Mm. Samtidigt så kan det ju vara bra att man har bra självförtroende, lite lagom sådär. Mm. Och vågar göra en massa grejer. Ja, Men ja, det där kan tåla att fundera på. Och vi undrar ju vad ni tycker. Och ni får jättegärna höra av er till oss på vår adress. Linköping. Stadsbiblioteket @linkoping.se. Ja. Hör jättegärna av er, för vi är nyfikna på vad ni tycker. Mm. Tack för att ni lyssnade. Hej då! Hej då!